förlåt. Här är Klinge från innerspåret till Mikra som får den här på Gubbert. Bästa start denna år. Det är han som kommer att vara först upp till dig. Han kommer upp på banan igen och behåller ledningen, kastar sig direkt ut i alternativet. Ja du, han gör alltid ett svep, Jens Nilsson. Upp till ledningen, direkt ut i alternativet, ner till fjärde platsen, utifrån alternativet. Ja, vilken kobit han är, Jens Nilsson. Där har du en kille som aldrig prutar på någonting där. Och så får han problem där nere, Jens Nilsson, och får stopp. Ah, han hade gjort ett bra alternativ och låg på fjärde platsen. Så tappar han farten och blir stående där nere. Ja, då seglar ju tätrion ifrån istället då. Ja, de gör det. Och längst fram där, då är det ju verkligen i mikrasen att han kommer andra och tredje platsen är då. Ja, det gör det. Just nu på andra platsen start nummer 28. Oskar Nilsson då då, i sin 240. Andreas Olsson är som är på tredje platsen. Isling är som är på fjärde just nu. Jens Nilsson har problem och fått vik åt sidan här innan stora hoppet. Ja, tråkigt för hans del. Berg Kryng där framme ledningen väljer att gå ut och ta alternativet. Kommer han att komma ut för att göra ett bra alternativ nästan så han behåller ledningen faktiskt. Ja, får väl ändå backa ner mot andra platsen där borta. Kommer tillbaka på insidan och Bergkling är återigen i ledningen, hittar en bra lucka. Ja, lilla Mikran boxas mot den stora Saab 9000. Men han hittar luckan och smet förbi då, snyggt på insidan där då. Bergkling, han är långt fram. Vad är B-finalen? Vad var det mot förra, va? C eller B-final? Folkrättsfestivalen är i somras. Just nu framme ledningen på andra platsen, Andreas Olsson, tredje platsen, Oskar Nilsson. Mattias Isinger som är på fjärde platsen och femte platsen. 102 då, Tobias Eriksson. Kring med avklarat alternativ befäster sin ledning. I och med att Andreas Olsson då var tvungen att ta alternativet här under sista varvet. Jag hade faktiskt till Olsson där också. Du får inte tappa gnistan trots att du ska bli pappa. Vi vill se dig först så du kan bli störst. Du får egen knacken. Lägg inte i backen till Andreas Olsson, nummer 44 just nu på en tredje plats, Johan. Ja, min farsa med. Det är något riktigt, riktigt stort. Nu är så in mot målet här. Bergkling har slagit av lite mot tempo och rullar över linjen då. Knyter näven där. In mot andra platsen. Start med 28. Oskar Nilsson, tredje platsen då. Andreas Knacker Olsson. In mot fjärde platsen. Mattias Ising. Och så